God morgon alla glada och välkomna till ett sorgligt avsnitt som jag har döpt till Död plus död är lika med sorg. Ja, ni vet ju att arven har varit en åldring under en lång tid nu tillsammans med Mirakel. Men det behöver ju inte stoppa dem från att ha lite mysigt tillsammans. Jag ser ju här i hörnet att Mirakel är oerhört flörtig och kommer uppstudsande här för trappan och väcker sin make. Oj, han verkade vilja gå tillbaka till sängen igen. Älskling, bara, det händer ju inte så ofta nu för tiden, säger Mirakel. Oj, så går rakt in genom en vägg. Det var intressant. Ja, ibland så kanske lusten går ner när man blir äldre. Men ibland kan man ju ha lite mysigt tillsammans. Och där ligger Briella och sover i sängen. Och du tvättar händerna och sen går du på toa. Eller, ja, titta. Här har vi lilla söta Gunnar som också nu blir en simstapett. Och nu går både Pumpkin och Mirakel på toaletten samtidigt. Den är fascinerande, den där kattlådan med laserstrålar som gör att man inte behöver göra rent kattlådan själv. Ja, det tycker jag är trevligt. Ser ni så fånigt? Det står att Mirakel kan inte ta en dusch för att det finns ett barn i badrummet. Hon får inte klä av sig kläderna framför ett barn. Det var inte ett barn, det var en katt. Ja, fast katten är en kattunge. Så att, ja. Men söta lilla Destiny, varför ligger du och sover i soffan? Du kan gå och lägga dig tycker jag. Och Malva går och tar sig ett bad. Ja, det gick tydligen bra för henne. Hon fick klä av sig och ta ett bad medan det var en kattunge där inne. Men det fick inte Mirakel göra. Ja, annorlunda. Undrar varför det var så orättvist. Ja, nu var du lekfull. Men det blir simmar ofta. Alltså Malva ner i hörnet där. De blir oftast lekfulla när de badar. Här är någon man som Malva tänker på hela tiden. Ja, han är där med någon fiskarhatt på sig. Det är ingen person som jag riktigt har lagt märke till. Ja, det var ju en vacker tavla som Mirakel målade nu. Och där ligger nu Malva och sover. Dillan sitter och jassar lite och äter någonting. Och så kom syrran och plockade undan tallriken åt honom. Det var ju trevligt snällt. Men man kan ju lära sig att plocka undan efter sig själv tycker jag. Ja, nu går arven ner. Nu har han käkat färdigt och snart är Mirakel. Det brinner! Oj, oj, men släck elden och stå inte bara där och studsa. Ja, exakt. Oj, det var mycket. Nu brann det rejält. Ja, familjen har pengar så vi får väl ta och byta. Men varför kan man inte byta ut den där spiskåpan för? Man måste alltid plocka bort den och köpa en ny självmant liksom. Men med de andra sakerna så kan man bara klicka på dem och replace. Men den går inte, själva kåpan. Undligt. Konstigt att inte de där skåpen ovanför tog eld också tycker jag. Ja, jag tyckte ju att du kanske skulle tvätta golvet på andra sidan arven. Men det kanske behövde tvättas där också. Jag vet inte. Oj, nu kommer Briella in och är superkissnödig. Och ett litet glas vatten. Åh, vilken gosig liten kram med Destiny. Ja, och vet du vad som hände i skolan? Ja, jag vet vad som hände i skolan. Jag var ju där, tycker Dylan. Ja, men du kanske inte pratade med samma person som jag pratade med. Och säger Destiny. Glöm det där nu. Nu dansar vi. Jag kan berätta en historia om en stor, stor björn som jag träffade när jag var ung. Säger Arven. Ja, vem kom in nu då? Oj, det där var lite buggigt tycker jag allt. Att dörren öppnades och när den hade stängts igen så kommer Malva in rakt igenom dörren. Ja,
Och nu ska ni höra den här historien, säger du. Jag ska berätta den när jag har sovit en liten blund bara, säger Arwen. Och så ligger han och sover samtidigt som Gunnar också sover på golvet. Den gulliga lilla svarta kattungen. Åh nej, nej nej. Ja, som ni förstod av namnet på dagens avsnitt, så är det nu för sent för Arwen att kunna berätta historien för sina barnbarn. Och Briella och barnen gråter. Och Mirakel gråter. Men du Malva, du står bara och jassar loss du. Din pappa dog just framför ögonen på dig och du står och jassar loss. Och nu kommer döden. Liemannen. Som vanligt. Ja, den här gången gick det fort i alla fall. Jag hade en lieman en gång som stod, jag vet inte hur länge. Och bara inte svishade med sin lie. Så att det kunde bli en urna. Och här försöker Mirakel att prata med honom. Men det hjälps inte. Så nu får vi helt enkelt ta och flytta ut Arwen. Och så får han vara där. Bakom Akira. Eller framför Akira menar jag. Och här står flickorna. Och sörjer Akira och Vilma. Ja, och nu kan de börja sörja. Pappa Arwen. Ja, det är ju inte Brelas pappa. Men det är ofta så att det blir som en liten pappa när man har gift sig. På engelska brukar man ju säga så. Då blir det där en mom för sina svärföräldrar. Och på svenska heter det ju svärfar och svärmor. Så det är ju en sorts förälder det också. Då har man två föräldrar. Ja, nu står alla tre och sörjer. Jag tycker att det är lite sorgligt. Ja, nu har hon blivit en änka, står det. Jag tycker det är lite sorgligt. Arwen var ju ändå det första barn som föddes i den här Legacy-challengen. Så, ja, man fäster sig vid dem lite grann, måste jag säga. De här simmarna, när man har spelat så fasligt många avsnitt med dem. Nu har Mio också kommit och står och pratar med Malva utanför den pyttelilla kyrkogården. Och vi tar och bjuder hit allihopa så att alla kan komma och sörja vid graven. För alla simmarna kommer ju att vara ledsna nu. Och då hjälper det att man får sörja vid graven. Ja, man ser där nere i hörnan att det är alldeles rött vid pumpkin. Och då tänkte jag att jag skulle titta efter vad det var som felade kattungen. Men jag hittade ingen anledning. Ja, det var fruktansvärt. Han dog bara mitt framför ögonen på oss på vardagsrumsgolvet. Och jag önskar att jag hade kunnat vara här och stötta er, säger Mio. Ja, nu ringer Birk också. Jag är mycket ledsen för att höra om din förlust. Ursäkta. Det är väl din förlust också. Åh nej. Nej. Åh. Kan man då säga att hon dog av hjärtesorg? Det måste man kunna säga. Hon har ju precis bara varit ute och gråtit över sin döda man. Och så dog hon själv. Men vad gör du här nere då, liemannen? Du ska väl vara där uppe. Ja, det är så tragiskt. Det är inte ens någon av barnen som riktigt har reflekterat över att det har hänt. Men då han målar färdigt din tavla. Ja, nu var det din tur. Då får vi ta och begrava dig bredvid din man. Då fick ni vara tillsammans i alla fall. Nu har vi då 4 stycken döda på människosidan, mammasidan, människosidan. Och en liten gullig kattgrav på
på djursidan. Man kommer nog allt att få ta och utöka den här gravplatsen. Den lär ju bli gigantisk med tiden. Och jag undrar så, vad händer ifall en sim dör i en annan värld? Kan man få med sig urnan eller gravstenen hem då? Kan man lägga den i sin katalog? Om det är någon som tittar på det här avsnittet och vet det, kan ni snälla sätta ett svar i kommentarsfältet. För nu, gott folk, så slutar det här sorgliga avsnittet alldeles strax. Det kommer sluta med att lilla Dylan och lilla Destiny står och gråter över mormor och morfar. Så ha en underbar start på en ny vecka. Eller vad man ska säga med ett sånt här sorgligt avsnitt. Nåja, tack och hej!